Jo, jag skulle säga att jag har fått glädje. Men jag har också fått fokus. Och blivit mer medveten om vad jag vill måla. Och vad jag liksom vill nå fram med. Och sen så tycker jag att jag har fått så mycket inspiration på alla de här målarträffarna. Det har varit så roligt och det har varit så harmonifullt, tycker jag. Jag har varit så glad varje gång jag har fått måla. Jo, jag tycker att det har varit väldigt bra. Och jag har blivit väldigt inspirerad. Och sen så tycker jag att det har varit så härligt att bli bekräftad. Att liksom någon annan har tittat. Eftersom man egentligen inte har haft någon utställning. Så man vet inte riktigt på vilken väg man är. Men att man har fått den här fina bekräftelsen som har gjort att man bara vill måla mer. Det tycker jag är viktigt. I och med att jag arbetar med människor så är jag så fascinerad av människor. Och då har det blivit så spännande att även måla människor, måla ansikten. Genom den här kursen så har jag också målat lite varje dag. Och då har det blivit lättast att måla ansikten, för det är ju inte så stort. Utan då har det blivit att jag har kunnat sitta med de små detaljerna. Och det har gjort att jag upplever ändå att jag har blivit bättre och bättre och bättre på att se. Se ögon och se näsor och se munnar och ja, se detaljerna. Det tycker jag också jag har fått genom den här kursen. Man får väldigt mycket. Och jag tror att har man stött på ett hinder så tycker jag att det är fantastiskt att få se de här. Det som jag tycker är roligast är att vi målar också tillsammans. För det gör ju att man ser hur en annan konstnär gör. Och då kan man plocka med det här i sina egna målningar. Det tycker jag är så härligt. Det gagnar därför att man får så mycket teknik. Man får så mycket inspiration. Alltså det är så otroligt mycket inspiration. Det passar ju mig för att jag bor ju ute på landet. Då får jag ju gå de här kurserna. Det finns inga kurser här uppe. Och jag tycker det är fantastiskt att man kan gå via nätet eller online. Det här är det bästa jag har gjort i mitt liv än så länge. Att gå dina kurser.